Skift, kameleonten för alla tillfällen. Med separat rygg och sits får du valmöjligheten att klä stolen i olika typer av material för att kunna skapa det där unika uttrycket just du är ute efter. Medar, hjul, krystativ eller träben, valet är ditt. Detta är stolen som passar till många olika typer av platser och inte nog med att du kan välja olika typer av underrede. Du kan även få stolen i en plusvariant, vilket innebär mer sittyta. Stor eller liten, en bekväm stol för alla bakdelar. David Design. Stolt svensk produktion.